skrivtips med Täby bibliotek. Hej, nu kommer mitt skrivtips och det är faktiskt väldigt enkelt. Du går till ditt lokala bibliotek eller om du har en bra bokhylla hemma. Och då räknar du på 11:e boken, så 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Och så bläddrar du fram till den 11:e sidan. Ska vi se här. Och så tar du fram den 11:e raden. Så 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Det hade varit omöjligt om det vill ha funnits att bortse från alla sorters övertygelser, förutfattade meningar och dogmer. Och det ska bli början på din novell. Lycka till nu!